Tjo på er, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video på min kanal. Idag står jag i staden Örebro. Första gången jag är här tror jag faktiskt. Och som ni ser utanför Athletic City Gym. Jag fick den här kommentaren att träna med Fat Alma. Så jag känner som så att jag vill lyssna på er 2021 och göra allt ni tycker. Så vi kommer kötta ett pass tillsammans idag. Det kommer bli så jävla bra. Här är jag som är Fat Alma. Tjena kingen. Tjena. Fett kul att vara här. Vad ska vi göra idag? Idag så ska vi köra marklyft. Alltså fy fan, det kan inte bli bättre. Nej, jag håller faktiskt med där va. Okej, men lite om dig själv då. Vem är du? Jag, Emil heter jag egentligen, men jag kallas Fett Alma på sociala medier. Jag tränar för att bli så stark som möjligt. Och mitt mål är att bli Sveriges starkaste man. Det kommer du bli. Ja, tack så mycket. Nu kör vi. Yes. Let's go in. Vi kör tungt idag. Ja, idag blir det tungt. Så nu får ni hänga med oss in, så kör vi. Let's go. Okej, då befinner vi oss ute i gymmet nu och det är dags för marklyft, vår första övning. Och jag tror att vi alla ska, ni ska marka också va? Ja, det är mark idag. Och för er som inte vet, här har vi... Lukas. Joa. Ja. All right, så vi tänkte kicka lite preview och sen sätta igång med passet då. En skopa aware preview. Och en skopa plasma to get a fucking pump. Vad tror du om den här idag? Blir det någon PB? Det kanske det blir. Vi får se. Jag ska nog sikta på 2.10 utan bälte. Alltså stannar hela gymmet upp och alla liksom börjar... Alla börjar skrika. Men alla börjar applådera. Ja. Det är klockrent. Vi får se om det blir. Klockrent. Ja. Nej, nu känner jag inte jag vill börja. Klockrent. Nej, men hörni. Nu tycker jag... Lite uppvärmning. Jag måste värma upp inför marken. Har du några tips? Vänta, går man inte på max direkt? Ja, du skiter i det för den. Ja. Jaha. Det ser bra. Kom igen nu. Var det alltså ettan på gymnasiet? Yes, jag går i ettan och jag går samma. Ja, sam, ja, det var ju det. Jag gick samma LBT. Men var det varman då? 0-4? Det är fan 16 bast. Då såg jag ut så här. Men vad är buktryck då? Men det är ju en som tävlar i Sveriges starkaste man. Jag ser upp lite till hans, vi köpte hans tröja. Fan vad snyggt. Jag brukar ju komma in på morgonen. Men nu är du också här. Nu är du på MNN. Nej, nu lägger vi på lite. Nu är det sakta men säkert att starta blåsa upp. Min tanke är att känna på 2.20 sen jag kommer upp dit. Och se hur det känns. Känns det bra, då startar jag med ännu högre. Jag har lite problem med ryggen, men jag tror det ska funka. Min tanke är att gå på 2.10 utan bälte. 2.10 utan, det är jävligt bra. Och du, han är 16 år, men det är värt att tunga upp det här klippet för honom, tycker jag. Har du tips för att Alma för att skaffa skägg som du? Va? Det är tips för skägget. Det kommer i mål. Han kommer ha värsta. Men alltså, jag hade ju grov skägg förut. Jag rakade mig varje dag. Jo. 16 års ålder. Om du kollar på min Insta, fyrbilden. Jag hade ju grov skägg förut. Oh, yeah. Alltså, det här är min gruppa. Fy fan. Ja, men nu kör vi. Oh, jävlar. Om man säger 10 saker, det lät ut. Ja. Ibland gör jag det. Ja, har du sagt 50% av sitt max ska man börja. Fan, varför vill du köra ut då? Men det är liksom bara att testa det som en stark form. Ja. Men du har tagit 2.20 med bälte. Ja. Du vet, på Friskis först så fick man inte använda plats. Här är världs, nej, Sverige. Vad är det du har gjort? Alltså... Vi grabbar, vi har räknat att det är världsrekord. Det är bara en snubbe vi vet som har tog med mig för tillfället. Helt sjukt. Men, här har vi alltså en kille som har tagit världsrekord. Videon kommer här också. Yeah! Helt sjukt. Appen! Där! Ja! Lätt! Papper! 2.10 ska jag känna på nu. Känns den här bra, då kommer jag gå ganska tungt idag.
Okej, Alma, det är dags. Granit utan bälte för Alma. Det här är fan, ja. Ja! Hoppet! Nej, nej. Ja, men jag kör 2-10 först. 2-10 kommer. Kom igen! Ja! Nej! Nej! 2-30, pappen. Yeah. Kom igen! Nej! Jag har 2-70. Okej. Nu är det max. Alma. Fuck alltså, nu kör. Kom igen då! Vänta. Vill du ha slag på ryggen? Kom igen då! Kör du! Yeah! Men är det här någonting du brukar göra? För jag älskar att se det. Du glider in med bra pondus men mjölk i handen. Varje dag jag ska vila på gymmet. Och bara, jag är här och bara chillar, jag har resten. I somras, sen varenda pass kommer in med mjölk, två gifferpåsar. Vad är allt? Ja, det där är min strong. Ja, nej. Dags för min 2.50 nu då. Såja! Kom igen då! Kom igen! Mitt all-time max är 260. Så det är 10 kilo ifrån. Det här får mig att börja fundera på om jag ska dra ett max idag. Det hade varit jävligt nice. Så det där var jättelätt. Ja, det känns grymre för en själv. Men sen när man kollar vidare efterhand, då ser det ju lättare. Liksom såhär, 20 kilo, eller 10 kilo från mitt PM. Det är liksom så här, det är tungt, det är liksom right. Och det här, det flyger. Jag får fan testa. Ja, du har fått. Va? Det är en låt också. Ja. Ja, just det. Är det så? Va? Är det för roligt så? Nej. Det är en lite nervösa känsla. Men du, blir du någonsin nervös? Ja, jag var jättenervös innan. Du var? Det är jag med tid till att bero liksom på att dra ett pass med mig. Men sen är det stor press då liksom. Nej, vad fan. Här är det ingen press. Kör vi igång, kom igen nu. Nej! Vad ska du gå för? Nej! Precis, nytt PB. Hur känns det? Ja, det känns bra. 2.40 och nu ska Lukas gå på 2, vad är det? 2.45. 2.45 vilket är 5 kilo tyngre, så vi får se om han drar det. Det är hans då i så fall nya. Han har tagit 2.40. PB! Dags för nytt all-time PB för mig. Du åker 25 minuter på 270 kilo. Den var jag livet.
passet är färdigt, det där gick fett bra, vi fick till många maxlyft och det kändes fett bra. Ja, men det kändes bra, det var synd att det inte tog 2.10, men de två på 200 och är på def, så det är ändå bra. Jävligt bra. Alma och Lukas får visa oss Örebro nu. Vi ska spela paddel, de ska visa oss någon bra restaurang, ska vi dra och maxa käk bara. Bygga lite, för nu känner jag mig katabol, så jag måste ha i min mat. All right hörni, vi har precis tryckt i oss en fet buffé här på, vad heter stället? Chili wok i Örebro, Marieberg. Okej, nice. Så som ni ser, jag kvar mat på min tallrik, jag har varit så jävla mätt. Vi skulle köra en liten challenge här, men du hade... Jag tog väl såhär 6-7 portioner eller något sånt där. Och det är lätt för dig liksom? Ja, det får rulla på. Okej, så vad är tanken om vi ska göra nu? Nu är väl dags att spela paddel. Det ska bli så jävla kul. Ja. Och... ja, kommentera redan nu vilka ni tror vinner. Jag tror vilka lag kör vi. Jag tror det blir jag och ni vill ju möta mig i år. Ja, exakt. Ja, så det blir exakt. Lukas och Alm. Nej. Alma. Lukas och Fat Alma mot mig och Joel. Så vi får se vilka som vinner. Det blir jävligt roligt. Nu ses vi vid paddelcentret. Yes, nu är vi på Paddel Only i Örebro vid Marieberg. Och nu så ska vi köra paddel. Let's go, nu kör vi. Så vi avslutade helt enkelt den här härliga, fantastiska dagen med lite paddellir. Vad kunde inte bli bättre än det? Så nu under tiden ni kollar på oss spela här så tänkte jag bara påminna er om att tumma upp det här klippet. Kommentera gärna vad ni tycker och skulle ni vilja se mer sånt här content på min kanal så säg det så jag vet. Och glöm heller inte att prenumerera på kanalen. Men sluta inte titta nu för videon slutar inte här. Jag ska ställa 5 snabba frågor till Fat Alma. Så gör er redo, vi fortsätter. Right, hörni, vi är färdiga med paddel och hela den här dagen är vi färdiga med. Vi ska ju ta oss hem nu med tåget och här kommer våra tåg tror jag. Där har vi det. Nu som sista grej här, som avslutning tänkte jag ställa 5 snabba frågor till dig. Ja. Vad känner du? Det känns bra. Ja. Okej, men bästa, då börjar jag med första då. Fråga nummer 1. Vilken är din favoritmåltid eller maträtt för att bygga styrka? Det är nog kött och potatis. Kött alltså det är så jävla rätt. Är det min gubbe? Kött och potatis på första. Fråga nummer 2. Vad händer eller vad gör du om 5 år? Då har jag flyttat hemifrån, jag lever på sociala medier och jag tävlar i Sveriges Lägesman. Alltså, du är så snabba, konkreta, äkta svar. De kommer rakt inifrån och det har jag. Exakt. Fråga nummer 3. Vad trodde du om mig innan vi sågs idag? Alltså jag trodde du skulle vara ganska hård, lite så här kaxig liksom. Men det var ju helt fel. Du är väldigt ödmjuk, schysst snubbe liksom. Tack som fan. Det uppskattar jag höra. Det är många som brukar säga det faktiskt. Att jag ser väldigt hård utåt och sen är jag ganska tydlig. Skitsamma. Slutsnackat om mig. Fråga nummer 4. Vad jag vet har det varit mycket snack om dig och Sampe. Du vet ju vem Sampe. Ja, du vet det. Okej, så nu är min fråga till dig här. Har ni någonting emot varandra eller är det någon beef mellan er? Jag fattar inte det. Alltså, så vitt jag vet så verkar det som att Sampe är ganska rädd för att möta mig. Jag har liksom såhär utmanat han, kör lite bänkpressning såhär, bara dra ett gött pass. Men alltså, jag tror han ser lite såhär konkurrens, liksom såhär, få stryk utan fet 16-åring i bänk. Ja, jag fattar, ja. Det är, så ja, om du ser det här Sampe, hojta till, hör av dig till för att alla... Fråga nummer 5. Om du fick 10 miljoner här idag, vad hade du gjort? Jag hade flyttat utomlands, jag hade satsat fullt på min sommarkarriär. Så jävlar, alltså du, bra svar. Hur många tummar har vi? 5000. Jävlar, det är ju rekord, tokstarkt rekord. Ja. 5000 tummar upp, når vi det på den här videon då kan jag lova er sjuka klipp. Glöm inte att ni är bäst, peace.